Give me a motherfucking break beat. En misslyckad hit kan ändå bli en hit om den bara får en ny kostym. Nene Cherrys Buffalo Stance är ett praktexempel på vad som kan hända när en ratad låt hamnar hos rätt producent och rätt artist vid exakt rätt tidpunkt. Året är 1986 och popduon Morgan McVeigh har precis fått en jättechans. We had a single and the whole thing was a bit of a disaster. But what came out of it was the launch of Nene's career, which was exciting. 2 år senare väcks dock låten till liv igen. Det är diskjocken Bomb the Bass som börjar spela remixen som ligger med som B-sida på singeln. Han gillar framförallt sångerskan som rappar och henne vill han jobba mer med. I really got really excited. Really, but by her more than anything else, you know. Det var liksom en väldigt intressant tid i London, för det var så många olika människor som liksom kom från olika ställen. Och som där fick verkligen tillåtelse till att influera varandra. Tillsammans med Nene Cherry och kompisen Mark Saunders får Tim Simenon ynka 5 dagar på sig att göra om låten. Och DJ som han är tar han istället för instrument och musiker med sig lite skivor till studion. And I thought he's really not brought much at all. You know, I thought that he would come as a DJ, he'd have like tons of stuff. I remember thinking I had a bag of records which I wanted to try out. And nearly every single thing he did worked. And I thought, so that's why he's only brought a few. He's like, he knows what he's doing, you know. Allt faller på plats otroligt fort. So the second day, Nene Cherry came in to do vocals, and it was just incredible. Her personality was just huge. Buffalo Stance är exakt rätt i tiden. Låten rusar upp på topplistorna och tar alla på sängen. En höggravid Nene Cherry blir plötsligt tvungen att göra intervjuer världen över. Is it safe for you to sort of go up on stage performing in that condition? Of course. It's not an illness. Med sin självklara attityd blir Nene Cherry nästan över en natt både popstjärna, modeikon och förebild. A lot of it's to do with Nene's personality, but you know also it was a soundtrack to many people's lives. Jag fanns där i rätt tid på rätt plats. Looking good, hanging with a wild bunch. Looking good in a Buffalo Stance. Looking good when it comes to deep punch. Looking good to